Det som jag tycker är så himla bra med peer learning, som funkar väldigt bra på den här avdelningen, är att de låter en gå in till patienten själv och låter den göra mycket och vara liksom spindeln i nätet själv som student. De hade en plan liksom från dag ett till sista dagen hur de skulle lägga upp dagarna och för att man skulle få ut så mycket som möjligt. Att vi har ju varit två stycken peer-par som har gått här, så att första dagarna så fick vi gå alla fyra som de kallade intensivdagar. Så man mer fick koll på rutinerna på avdelningen och vad det är för slags patienter och mer den biten. Så är det att de antingen själva eller tillsammans med den student som de går med kommer att ta mer eller mindre ansvar för en patient. Så den som träffar patienten först på arbetspasset, det är studenterna eller studenten som får gå in och hälsa och försöka bilda sig en uppfattning om hur mår den här patienten, vad är det för bekymmer som den patienten har, och sen komma ut till mig som handledare och försöka sammanfatta det. Och det första, identifiera lärande behov. För enkelhetens skull så kan vi välja ett praktiskt moment. Vad behöver vi ta reda på för att kunna utföra det här momentet? Att läsa på i vårdhandbok, i litteratur eller PM. Fundera över vad det är för material man ska använda, man ska plocka fram det materialet. Och när man har kommit så långt så brukar det vara ganska bra att man stämmer av med sin handledare. Vad är det för material man har tagit fram? Och studenterna får beskriva för handledaren vad det är de tänker göra och hur. Och det är ett bra tillfälle för handledaren att höra om de här studenterna är mogna att utföra någonting på egen hand eller om man måste vara med. Eller om det räcker att man tittar in genom dörren och stämmer av att saker och ting går som det ska. Det kallas förhandledning det här. Man reflekterar innan man gör någonting. Efter vissa justeringar som det kan bli ibland, handledaren tycker att man kanske kan fundera över att plocka med något mer material eller har ni tänkt på det här, så får studenterna gå in till patienten och utföra det här momentet. Hej, hej! Hallå, hallå! Hej, hej! Skulle vi lägga om? I början tyckte jag att det var att man kände att man hade lite press på sig, att man hade någon som hela tiden stod och kollade. Men alltså, eftersom man går med samma då hela tiden så kommer man ju in när man lär känna varandra. Alltså väldigt bra så. Så att det svåra som observatör är väl kanske typ, och just det att man ska hitta saker som man kan bli bättre på också. Även om det inte är så stora saker. Men man vill ju alltid bli bättre och det kan alltid finnas saker att förbättra. Man ska mer tänka att studenten måste lära sig, för det är det här som kommer ingå sen när man kommer ut i arbetet. Så det är bra att man får med alla de bitarna också, att vi rapporterar till läkaren, vi rapporterar till sjukgymnasten, att vi pratar med dietisten om det behövs. Likadant arbetet om patienten behöver vårdplanering eller om saker inför hemgång och sånt. Efteråt så ger den studenten som har observerat feedback till den som har utfört. Och det här är ett bra tillfälle för studenten att lära sig att i hur man ger feedback, för det är inte det lättaste heller. Även om man går i par så har man separata loggböcker och man har separata bedömningar. Och loggboken som vi använder oss av är uppbyggd enligt Gibbs reflektionsmodell. Studenterna väljer ut någonting som de tycker är värt att reflektera kring. Och sen så beskriver de den situationen, för- och nackdelar med sättet att hantera den. Och det viktigaste av allt är att de kommer fram till en plan för hur de vill hantera det här nästa gång som en liknande situation uppträder, så att man ser att man har en progression i sitt lärande. Dagens student är ju vår blivande kollega i framtiden. Så att det är viktigt att vi liksom ser att det här är en kollega redan från början. Och vi vill att de ska känna sig så när de kommer. När de har varit här på VFU så kommer de ofta tillbaka och jobbar här som på sommaren. Och då ser de hur det är att vara i den här verksamheten och vi ser att de trivs och tycker det är kul. Och sen så söker de sig hit som nyfärdiga sjuksköterskor och det är ju fantastiskt roligt att få kunna känna att man har bidragit till att de faktiskt blir färdiga med sin sjuksköterskeutbildning.